Äntligen är det dags, näst sista omgången. Hjärtligt välkomna till Sparbanken Lidköping Arena. Förmatch mellan Villa och Frillesås. Frillesås i vitt, grönt och lite svarta detaljer då. Hemmalaget är helblått. Edlund senast kom in åkande. Det gör han igen nu, men den går långt bak på Hammarberg och då är det 1-0 i Villa Lidköpings BK. Den där sitter där den ska, den bollen. Och inte långt borta. Hade inte riktigt kontroll på den bollen, Johansson. Åh, vilket fint lyft och vilket nedtag! Oj, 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 Gustafsson! Och de är bra på omställningar, för här kommer de för tredje gången. Ett bra läge faktiskt. Kan släppa ut bollen, driver själv, släpper ut och bra läge för kvittering! Jo, jag tackar ja. Det är kvitterat i SLA Arena. Det är Oskar Lundgren som stänker dit 1-1 på tavlan. Ja, och så bryter de här och då bär det väl iväg. Klang. Bra fart på Klang. Men kolla på Klang, han kommer ju hela vägen! Ja, de tar han inte riktigt på allvar och det måste de ju göra. För han är rena rama Usain Bolt på rören, August Klang. Och det är 1-2 Frillesås. Här då. Ja, oh, en strumprullare som hittar nät. Och Villa Lidköping har kvitterat till 2-2. Ja, det har ju varit fruktansvärt mycket avslut i den här matchen. Björling. Ja, oh, vad vackert. Ja, oh, får man tag i den? Ja, oh, det gör man! Man får tag i den och det är 3-2. Villa har gjort två mål här på 2 minuter. Och det är Felix Persson som kommer. Långt bak ifrån plan. Tagit en väldigt lång åkning. Och lyckas berätta in den här bollen. Han har gjort 1-6 på bollens. Ja, du. Där är mål igen. Ja, nu går allt som på räls här för Villa Lidköping. Där är Kristoffer Edlund som är mål. Och de har gjort 4 mål här på 5 minuter. Eller 3 mål menar på 5 minuter. Och nu rinner det iväg här. Lite flyt också såklart, men det krävs ju. Ja, det är mål igen! Ja, men nu går ju allt in för Villa Lidköping. Ja, Gusson. Även han har gjort sitt första då. Och nu har man gjort 4 mål på 7 minuter. Ja, ska det komma mer? Ja, det gör det. Ja, men nu är det helt otroligt. Nu är det helt otroligt. Det är 6-2 Villa. Nu har man satt 5 raka avslut. Villa går alltså mot 13:e raka vinsten. Ja, kolla här då. Kolla här då. Ja, men kolla här då. Ja, men kolla här då. Man gör mål igen. Man gör mål på allt. Nu har man gjort 7. Bara 6 sista kvarten. Friman, just det. 7-2 Villa. Ja, som sagt. Villa har aldrig förlorat eller aldrig ens spelat. Ja, kolla här. Ja, men kolla! Vilket cirkusnummer. Löstedt Edlund. Då är det 8-2. Minuter. Jag ursäktar att jag skrattar, men det är ju smått parodi när man inte ens kan fullfölja en. Oj, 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 oj! Mattias Johansson. Ja, den där klappar han till lite på vinst och förlust. Och det blir helt klart en riktig vinst där för Johansson. Broberg flippar fram. Ja, är han på rätt sida? Och det kommer ingen offside-avblåsning. Här får man nytt läge och då är det mål. Ja, det kommer ingen offside-avblåsning. Och spelet fortsätter ju där. Och Frillesås får inte riktigt dubbla bollen. Och då är det 9-3 på tavlan. Till Persson. Karlsson. Åh, oh, den når fram. Ja, oh, det blir mål. Ja, det blir mål. Det är 10-3. En del som ens slutspel. Förut fanns ju inte 8-delen. Men, oj, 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 vad vackert. Ja, oh, det där är svårt att försvara sig mot också. Och då får Edlund göra en ny slut. Till Persson skjuter in bollen.
Han spelar in väldigt bra där av Lindholm. Här kanske kommer reducering. Gör upp ett mål, Nevalainen. Väldigt bra ut av Lindholm där som vände ur och droppade in i sida. Och då var Villa helt utspridda i försvaret. Kronor, alltså lott nummer 33 934. Ja, klang. Skridsko virtuosen. Helt själv mot tre försvarare. Han skjuter. Han gör mål. Han har en ruskig individuell skicklighet, alltså August Klang. Både med sin skridskoåkning och ja, till och med, han har ju inget jättetungt skott. Men nu har han stängt i två från hyfsat långt håll faktiskt. Det läget här då för Frillesås. Nej, passningen sitter inte på bladet överhuvudtaget. Den sitter i sargen och matchen är över. Ja, 11-5 till hemmalaget Villa Lidköping. Ja, det såg man kanske inte komma med Johan Sixtensson tog timeout efter 28 spelade minuter, ställningen 2. Det blir snabbt i bandy.